Jag tycker att det seminarium som vi hade var väldigt intressant. Många olika kompetenser som fick komma till tals och också tyckte jag kändes väldigt konstruktivt och inspirerande. Seminariet kändes faktiskt jättebra. Vi hade riktigt kul och vi fick många idéer och jag tror att det kommer att vara början på intressant samarbete. Ja, det viktigaste budskapet är nog just det att det är så många som vill faktiskt ta sig an biodiversitetskrisen och som också har olika perspektiv på det här. Liksom, vi behöver både lösa problemet med att arter försvinner och dör ut och att våra ekosystem tunnas ut och blir känsliga, men också ta tillvara på de resurser som faktiskt finns och använda naturen smartare. Biodiversitetsförlusten och biodiversitetskrisen som koncept, det är ungefär lika bred som planetär biologi. Så det är otroligt komplicerad fråga och det finns så många olika moment och så många olika nivåer. Vi kanske borde börja prioritera vad vi jobbar med eller så kanske ha en handlingsplan. Hur ska vi bemöta politikerna? Hur ska vi bemöta finansiärerna? Och ha konkreta exempel på vad kan vi göra nästa.